En person har förts till sjukhus efter en kollision mellan en personbil och en timmerbil. Enligt vittnen hamnade personbilen under timmerbilen och olyckan ska ha skett på länsväg 689, även känd som gamla E6, an i höjd med Ljungskile vid 15-tiden. Räddningstjänsten ska ha haft problem med att ta sig fram till olycksplatsen och vägen är enligt uppgift helt avstängd under det pågående räddningsarbetet. Skadeläget för personen som förs till sjukhus är ännu oklart.